Все, пошли. Però siamo stegno ti pare, ti pare se siamo stegno. Sì, già. No. Dentro. Ho dentro il sprato. Det är klart att hon inte har den. Hon har den på oss bara och sen kommer. Va? Kommer hon inte? Hon måste komma. Ну вот, а вон, кстати, воздушный шар. Семь. Давай на семь. Вери. А где ты видишь? Там лестница. Нет, там не кажется. Ну, надо бегать, если она, конечно. Häng hit. Kom, oj. Ja, det är 20 vi ska. 20, ja. Är det? Det är 20, det är 20. Men vi ska till kafé så är det ju 8. No, det är restaurant. Restaurant. Kan inte vi åka till receptionen först? Men det är det 20. Är det på 8? Det är det 20. Ska vi till 20 och ta på det? Nej, ja. Är det inte på 20? Nej, det är 8. Det är 8. Det är 8, 8. 20. Så.